فاعلم أنه لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mina bröder och systrar borta i Sverige. Det är bara några dagar kvar nu till månaden Ramadan. Och det är viktigare än någonsin att vi lär oss om bestämmelserna. Jag har tidigare talat om vad det är som bryter ens fasta under månaden Ramadan. Och när man fastar rent generellt. Nu tänkte jag ta upp några saker som inte bryter ens fasta, men som vissa personer tror att det bryter ens fasta. En av de vanliga sakerna folk frågar om, det är att duscha under dagtid av Ramadan. Det här bryter inte ens fasta så länge man inte får in vatten i magen. Samma sak gäller om man skulle bada. Så länge man inte dricker och sväljer något vatten så bryter det inte ens fasta. Att använda sig av parfym, det bryter inte heller ens fasta. Att använda sig av siwak, det bryter inte heller ens fasta. Till och med att borsta tänderna, det bryter inte ens fasta. Men det är bäst att man inte gör det, utan man gör det på kvällen istället. Men skulle man göra det, så länge man inte sväljer tandkräm eller vatten eller någonting, så bryter det inte ens fasta. Om man skulle behöva smaka på mat till exempel, så bryter det inte heller ens fasta, så länge man inte sväljer det. Bara smaka lite och se om det är starkt eller inte, så spotta ut det direkt, så bryter det inte ens fasta. Och det finns många andra saker också som inte bryter ens fasta, som folk frågar om. Till exempel, bland de sakerna som inte bryter ens fasta är att använda sig av kohol under ögonen. Eller om kvinnor skulle använda sig av smink, det bryter inte heller deras fasta. Och om man skulle använda sig av ögondroppar till exempel, så bryter inte heller ens fasta. Det här är några av de sakerna som inte bryter ens fasta. Och det är viktigare än någonsin att vi lär oss vad det är som bryter fastan och vad det inte som bryter våran fasta. Må Allah subhanahu wa ta'ala acceptera alla våran fastan och göra det här till den bästa Ramadan vi någonsin har varit med om. Allahumma amin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa'alam annahu la